Är det verkligen säkert? En gammal 240 med underbett. Såg du stötfångaren? I England på 70-talet då lanserade de luftfyllda stötfångare för att göra strandpromenaden säkrare för turister. De sitter i bilen. Och du vet det här hur? Ja, alltså turister var ju inte vana vid vänstertrafik då, så de bara gick ut i vägen direkt på fel sida liksom. Så för att skona dem, ja. Men sen var det ju engelsmän som körde ut på stranden och rätt ut i havet, för de tänkte att bilen kanske flöt, men det gjorde den ju inte. Jag har aldrig hört talas om det. Nej, alltså det var ju bara under en kort period. Det där la de ju ner. Det var ju kaos med en massa bilar ute. Det var ju jättedåligt. Oh. En sak är i alla fall säker. Max 30 gör stan tryggare för alla som går och cyklar. När jag var liten, jag behövde ingen badring. För jag flöt. Och sen på simskolan så började de kalla mig för lilla frigolitrumpa. Åh, gulligt. Tycker du? Trafikverket.